Så att jag tror att Gud är så mycket mer villig och att han längtar efter det här än vad vi kanske förstår. Och att han är så beredd att backa upp oss i våra försök. Just det. Och att vi behöver inte vara experter, vi behöver inte veta allt. Någonstans så tror jag att det handlar om att bara försöka älska väl. Mm. Att vilja människors gott, det goda. Och att bara vara öppen för en helig ande och säga att om du vill använda mig idag, så är jag villig. Mm. Och då, han vill ju det. Mm. Han söker ju, han säger att jag ska lämna dem 99 för att söka upp det förlorade fåret. Just det. Och där får vi vara med och det är fantastiskt. Mm. Och Gud, han är... Jag började på en arbetsplats och min första dag på arbetet så kommer det fram en kvinna till mig och säger: äntligen är du här. Mm-hmm. Och jag förstod inte riktigt vad hon menade, så jag sa: vad menar du? Som jag har väntat, äntligen är du här. Och jag var lite förbryllad, jag sa: vad menar du? Och då säger hon: min pappa dog när jag var 16. Mm-hmm. Och då gick jag till medium för att samtala med hans ande. Och sen dess så har jag gått regelbundet till medium och på seanser. Och, nu var hon 55 kanske. Och så sa hon: ett av mina medium för 3 år sedan sa att jag kommer träffa en man som är lång, utan hår, med intensiv blick. Det kommer inte bli en kärleksrelation, men han har något jätteviktigt att berätta. Mm. Jag har det här inspelat, sa hon. Du kan få höra det. Mm. Jag har väntat på dig. Vad har du att berätta? Mm. Då är det ju öppet mål. Jag behöver inte fundera på vad är det här. Så det är sant. Jag har något att berätta för dig. Ja, just det. Så vi satte oss ner och jag delade evangeliet med henne. Och för mig vittnade jag om hur mycket Gud drar i människor. Ja. Jag bara kom till den här platsen. Och det är hon som söker upp mig. Mm. Äntligen är du här. Mm. Och det slutar med att hon sa att jag behöver nog åka på en kristen retreat så jag blir kristen på riktigt. Mm. Och vi fick be tillsammans. Ja.